explosiv nämligen. Ja. En som vi filmar på framifrån och en som vi filmar på bakifrån. Alltså jag hade ju en stand-in som heter Astrid, precis som jag. Hej, jag heter Astrid och jag spelar extra Siv i filmen Siv sår och vilse. Jag kommer in då och då när den andra riktiga Siv behöver gå in och värma sig eller så. Ja, hur nära är vi så tar vi ju... Okej, då byter vi. Det var samma längd som henne. Och liknade henne väldigt mycket. Om man tittade på någonting så såg vi nästan ut som tvillingar. Så då så bestämde de att jag skulle filma så här bakifrån på långt håll. På sidorna och så. Att jag fick vara lite så här stand-in för Siv ibland. Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Det kan ju vara vad som helst ju. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.